En 44-årig man har knivhuggits till döds i Malmö under natten. Fyra personer har också hämtats in till förhör av polisen, men i nuläget finns ingen misstänkt. Det var klockan 12 minuter över tre på den tidiga söndagsmorgonen som polisen larmades till en adress på Kristianstadsgatan i Malmö. Larmet gällde då en knivhuggning, och på platsen på den här innergården där det här ska ha ägt rum så påträffades den 44-årige mannen svårt knivskuren. Han fördes då till sjukhus, men han var så pass allvarligt skadad att hans liv inte gick att rädda. Och polisens tekniker arbetar nu under söndagsmorgonen på platsen för att säkra teknisk bevisning.